Bra. Abbe, se till att trycka in en av hans armar när du jobbar där. Du måste greppa den andra armen. En. Bra där. Snyggt. Side och in med halsen mot. Passera helt. Abbe, du måste hålla båda hans händer. En ska ut och en ska in. Overhookar ner. Där, snyggt. Dra hans huvud nu. Dra hans huvud, Abbe. Om du kan passera Dra en arm bara i hans andra arm. Bort armen. Där, jag drar i den där armen. Bra kontroll där. Bra Edvard. Ja, nu passerar du. Dra den bort armen där, Abbe. Djup. Armen där, Abbe. Lägg in armen djup. Där, ja. Dra den där armbaren. Där. Språla ut. Lägg all tyngd på. Där, ja.